Vill man komma in i den så gör man det utan att öppna den. Det är bara att ta sig in. Det här var en häck, hör du? Mm. Det är bland det sämsta jag har hämtat. Då har jag hämtat mycket. Goddagens. Hej! Läget? Ja, alldeles utmärkt. Douglas. Johan. Hej Johan. Hej! Du, jag träffade dig av en liten slump kan man säga. Jag har fått en buckla på bilen och då hittade jag dig. Ja, de flesta säger det. Ja, och jag har letat någon som har Opel. Jag har sökt med lykta kan jag säga. Vilket sammanträffande. Ja, och du har fler än en. Ja, det är en liten sjukdom jag har. Hur många Oplar har du? Jag tror att jag har 28. Va? Men jag är inte helt 100 på det. Det kan vara fler. 28? Ja, det är 9 manter i alla fall. Ja, det är ett par stycken. Du, en fråga här då. Ja. Varför Opel? När jag var Volvo-fantast från början. Min pappa har Volvo i blodet och det var 240 som gällde. Så han hade bestämt att en 244 Turbo var min bil som jag skulle ha när jag var 18. Vi tittade runt på rätt många bilar och han köpte en 265 med V6 som jag skulle ha efter att vi hade renoverat den, vilket aldrig kom igång. Sen var vi på ett rally här utanför Skillingaryd. Skilling 500 tror jag det var. Och vid ett tillfälle där då så hör vi att det ylar något så kopiöst i skogen. Och jag hör ju att det här blir häftigt. Och vi väntade och vi hörde hur han växlade och man hörde hur det smattrade i skogen och det bara matade. Och ur kurvkrönet kommer det en illröd Ascona B på fullt bredställ och han är det. Jag får gåshud nu när jag berättar om det. Är helt sinnessjukt. Han for förbi i full kareta och det var det vackraste jag sett. Sen sa jag till pappa att en sån får det bli. Vilken härlig historia. Ja, Ja. så är det när man blir skadad ibland. Ibland slår man i huvudet och ibland så får man en insikt. Ja, absolut. Du, var ska vi börja någonstans? Jag vet inte, så vi börjar närma oss här kanske? Ja. Eller? Jag är lite Manta-fantast så vi kan väl börja med den. Detta är en Manta GSI 87 som jag köpte av en kille nere i Skåne som fick ultimatum av sin fru. Eller ja, jag tror han var sambo då. Han gillade en rolig bil och åkte runt och sladdade och hade jättekul med den här. Sen sa hon det att den där ska inte du ha. Vi ska ha barn här snart så att nu får du göra av med den där. Eller så får du hitta ett annat boende. Och då la han ut den här på annons. Halvbuske Manta säljes. Miltal okänt stod det. Nu har jag gjort efterforskningar så den har gått 7000 mil totalt. Men den såg ut som att den hade gått 27. Oj. Och när jag köpte den så var den gråmetallic. Men det var lite bubblig i bakskärmar och lite sånt. Ja, lite allmänt bruksskick på den. Så jag skulle bara göra en liten tillsnyggning vilket resulterade i en total renovering. Plockade ner hela bilen i molekyler med lossade dörrar och allting. Och bytte skärmkanter, trösklar, innerskärmar, ytterskärmar, framskärmar, sandplåt, golvplåtar, dörrar, skarvade dörrar och fick till allting som jag ville ha det. Och sen blåste jag en hel lackering. Blev lite bättre än vad jag hade tänkt mig. Tryckte upp originaldekaler som i rätt färg så det ska vara. Den blev helt okej. Det är jättefin. Ja, så det är en av mina sommarbilar. Här ligger en ventilkåpa. Ja, jag har lackat om den i en krympfärg så den ska dit. Så den ser ut som original. Sitter en aluminiumkåpa på nu. Men fick du göra inredningen också på den här? Så att jag har inte gjort någonting mindre men mer än en tvätt och lite allmän städning. Så det är original ratt och säten och alltihopa. Så här såg den ut när jag köpte den. Men vad är det med Manta då som är så... Ja, frågan Capri-kille varför han gillar Capri. Det är någonting som bara säger att man blir lite småkär. Det är som när jag träffade min fru. Första gången så var det bara, det gillar jag. Och den här huven och de här linjerna, det pratar kärlek. Och sen att den är rolig att köra med, det är ju som BMW 323, de här E21 till exempel. De är också väldigt framtunga och lätta i röv och det är ju väldigt, väldigt roligt att köra med de här. Få upp dem på bredställ på torr asfalt är jättelätt. Och det är klart det inbjuder till att man känner sig som en racerförare i 50 km/h. Ja. Så det är en 2 liters innesprutning. Som sagt, han är ju inte jätte iordninggjord här ännu utan jag gjorde den för att jag skulle ha den som en sommarbil och kunna åka i den. Så här ser man ju originalfärgen, då har vi inte gjort någonting. Så här är ju, den ventilkåpan ligger ju i bilen. Annars ser det ut som det sig bör. En bruksad Manta
Funkar alldeles ypperligt. Starta går i alla väder. Bara köra. Hur ofta använder du den här då? Förra sommaren körde jag hela sommaren i den. Då hade jag den, så när jag slutade på jobbet på fredag så åkte jag hit och bytte bil. Tog den här och sen körde jag hem. Sen hade jag den hela helgen och sen på söndagskvällen så åkte jag och bytte bil igen. Så då åker man och handlar och skjutsar barnen och badar och äter glass och har trevligt. Ja, vad har du med här då? Ja du, vad ska vi titta på en Kadett City kanske? Ja. Den står här. Kadett City. Ja, det är en liten udda fågel. Det är ju en Golf 2 i Opel-tappning med bakhjulsdrift. Nu säger inte det så mycket för det är bara en 1,2 liters motor så att man har inte så mycket nytta av det där. Men när jag fick nys om den här så hade jag en kompis från Vetlanda som hade den här och han ringde mig och frågade om jag ville bli vid en sån här och behövde den. Och då sa jag, vilket skick är den i? Ja, den är i bruksskick men tyvärr har jag rasat växellådan. Har du gjort det då? Nej, jag skulle börna med den och fick i backen. Sen sa det bara klonk. Och jag orkade inte göra i ordning den, sa han. Och han var ju en sån här kille som hade lite allt möjligt från alla bilmärken, så han var ingen Opel-fantast. Och då kände jag att nej men, det här kan vara roligt. Så jag tror jag gav 650 kronor för den. Ja. Och den fick hem den så blev den stående i ett par år. Och sen så bestämde jag mig för att den här gör vi i ordning. Och upptäckte att den var rätt rostig som de flesta Oplarna är. Men nya skärmar, nya nederdelar på dörrarna. Dessutom har vi renoverat den här med Opel originalplåt från en Monza. Ja, Opel Monza har nästan samma radio på dörrarna. Jag hade en sån stående så istället för att åka och köpa sån här ekonomiplåt så tog man och hämtade vinkelslipen och skarvade av där. Sen passade man in och bockade in. Det blir jättebra. Fick man med det här väcket där nere på dörren också, jättesnyggt. Ja, vilken rolig grej. Ja, det blir en billig lösning. Och tanken var ju hela tiden att göra den här ekonomiskt försvarbar. Nu blir det ju så alltid när man renoverar att man höjer ribban under tidens gång. Så att det blev ju nästan totalrenovering av hela karossen med skärmkantsbyte och trösklar och framskärmar och sandplåt och ja, det mesta. Men så blir han ju bra också. Och sen måla om den i originalfärgen. Vilket var också en liten kick när man står i lackboxen och målar en bebisblå. Vad var den för färg då när du köpte den? Ja, den var den färgen fast det var fläckvis. Jaha. Lite andra nyanser och så var penselmålare och så lite dutt där och någon halvsvart framskärm. Sen fick man jaga lister och såna grejer, för det saknas ju också, för det var någon som tyckte att det var ju tråkigt att ha lister och var det någon som gick sönder där så slet man ju väck allting på den sidan. Så nej, efter mycket om och men så har allting trillat på plats. Så det är också en sån här liten äta glassbil. Barnen älskar den. Fruktansvärt roliga backspeglar på den här. Engelman-kopior. Inom Opel-kretsar så är ju såna här 80-tals inspirerade racinggrejer. Men inredning och sånt där, hade du fixat? Nej, det är helt orört, det är original. Så det ligger lite såna här små grejer som ska dit sen. Vad är det för årsmodell? 1977. Ja. Hantverkarna älskade de här bilarna för det kostade ju ingenting i skatt. Och sen så kunde du fälla baksätet så fick du in lite som en snickarbil fast light. Så de här gick ju åt väldigt mycket inom hantverkskretsar. Vilket gjorde att det långt in på 90-talet användes de. Så jag har ju sett, vi hade ju en snickare här i Vaggeryd som hade en sån här orange i alla år tills den inte gick inom besiktningen igen. Och han var snickare. Så den var ju alltid nedlastad, hade tyngre grejer bak så det gick som en blysläd ungefär hela tiden. Så att den har man ju sett i sina dagar. Och bakom här så är det en annan Opel. Vad är det här för någonting då? Det här är en Opel Astra 2.0 Turbo Bertone. Coupé. Långt namn på en enkel bil. Man kan säga lite taskigt att det är en modern Calibra. Så att detta är ju då toppmodellen kan man säga då med en 2 liters turbomaskin på 190 hästar. Föregångaren till OPC-maskinen kan man säga i grunden. Sen blir det ju värre trimningsgrad på den och han blir ju upp till 250 hästar eller 240. Den här blev jag tipsad om från Göteborg. Och det var en kille där som hade kört ner den i ett dike. Så han var lite knäckt här i fronten, en bit in. Och frågade om jag ville köpa den för en liten peng. Och det gjorde jag då för jag tänkte att jag skulle plocka motorn på den och lägga i den i något roligare. Men när jag fick hem den hit så tänkte jag att jag ska testa och se hur mycket man kan rikta i ordning och laga. Och det blev så här. Så då helt plötsligt blev det att nej men då låter vi det vara så. Hur är Oplar att hitta begagnade då? Börjar ju bli svårare och svårare ju äldre de blir. 50, 60, 70-tal, 80-tal börjar bli riktigt oförskämt dyrt. Och svårt att hitta i bra skick. Går vi på 90-talarna här då till exempel, om vi går på de här, så är det faktiskt förvånansvärt enkelt än så länge att hitta dem i hyfsade bruksskick. Men nu börjar ju de bli dåliga också. För att hitta någon fin där så brukar ju folk begära rätt hårt för dem. GL, det här var ju en riktig racer.
Ja, nej, det är absolut ingen racer. Men som sagt, det är ju en originalare Gotlandsbil med 20 000 mil på mätaren som är totalt rostfri. Så att vill man ha en originalare så ska man nog passa på nu. Mm. Och när jag hittade den så kände jag det att jag inte sett någon sån på länge, så då tänkte jag då tar vi den. Det är bra att ha. Vi klipper den, sa polisen. Ja. Och här ovanför står det också Omega, eller? Nej, det är en Senator. Senator? En Opel Senator 3.0 24-ventilare. De flesta var automat, eller i stort sett alla var det. Den här är manuell. Så den är ombyggd med en växellåda från Omega 3000. Ombyggd i skärmkanterna bak, vilket är lite halvtaskigt gjort, men det ska göras om. Till runda skärmkanter. Och breddad då för att Lotus Omega-fälgarna ska få plats. Men den är rätt stor den här. Det är den största, det var flaggskeppet de hade. Men vad ska man jämföra? Alltså den som Ja, inte BMW kan... 7-serie skulle jag vilja säga. Ja, okej. Och hade du fler Oplar här uppe då, eller? Ja, här har vi en Opel Ascona B från 1980 års modell. Orange med sån här brunbeige inredning. Anledningen till att jag köpte den här var ju att hitta en Ascona B i fint skick är svårt. Hitta en i det här skicket är i stort sett omöjligt. Den har gått 7000 mil, gått i Östersund, samma ägarfamilj. När jag fick köpa den här på Blocket fick jag slåss och det blev budgivning mellan mig och en rallyåkare. Han var tyvärr inte så eftertänksam så han sa till en början att han skulle bli rallybil. Och damen i fråga som hade den här då, hon tyckte inte att det skulle bli rallybil. Så jag fick bjuda ett par tusenlappar över plus 2 flaskor sån här fint vin. Som jag fick skicka upp min far som var uppe och hämtade den här i Östersund. Och det var väl vinet som avgjorde då, misstänker jag. Ja, så den här kostade sin slant, men det är den definitivt värd. Vi ska se, bara för att säkerställa att den är i fint skick så kan man ju öppna lite här. Och då ser det ut så här. Oj. Där man då ser att eloxeringen fortfarande är kvar och då har den ju vårdats väl. Men den här tanten, hur länge hade hon haft den här då? Hon har ju ärvt den här av sina föräldrar. Så att jag tror det var 4:e generationen som hade den här. Som jag fick köpa den av, så att jag är väl den första utanför den familjen som fick ärva den. Ja, men då har den ju kommit till ett bra hem då? Ja, den har brukats i sommartid och på vissa träffar, så den har varit uppskattad faktiskt. Man har hört många sådana här historier om jag hade en sån när jag var ung och en sån hade vi på vår gata och det är kul att se de här. Och det är faktiskt en rätt normal pigg bil även i dagstempot. Mm. Så att den hänger med. Så det är. Min farfar hade en sån här. För att körmitt grönaktig färg på den. Härlig palett. Ja, och jag känner igen det här ljudet som du beskrev med rallybilen. Min farfar, både min farmor och farfar var döva båda två. Okay. Så de kunde komma på 2:an de. 6000 varv. Så att man kunde höra dem flera kilometer innan de kom hem. Då vet man att bilen har bra kvalitet när den fortfarande går. Jajamän. Ja, det är roliga. Opel har alltid haft så här roliga färger. Och de här färgerna är ju inne idag kan man ju säga. Ja, den här paletten som är här, du vet när du har brunt, svart och orange. Det var ju döfult när jag köpte den. Nu är det ju helt inne. Detta är ju fulare desto bättre. Pappa han ringde när han var uppe i Östersund och var helt förtvivlad och sa att de har gjort någonting som inte han har berättat med bilen. Så han har sagt högtalare i taket. Och då såg jag mig framför mig en trälåda taskigt ihopsnickrad som har borrat upp i A-stolpen. Pappa sa det sitter skruvar i B-stolpen här som... Ja, jag tycker de har förstört bilen fullständigt. Jag fick prata med säljaren och sa det var inte vad du sa när vi kom överens om priset och alltihopa. Ja, nej, men jag kan dra av en tusenlapp, sa han då, eller hon. Och så kan det vara okej då, men annars får det nog vara. Och jag sa, ja, jag får åka chansning. När vi kom hem sen så blev jag jätteglad. För att den här fula lådan pappa pratade om det är ett originaltillbehör. Så sitter. Så att jag blev rätt glad när vi kom hem sen och pappa sa, kolla vilken ful installation. Nej, sa det pappa, det är jättebra att den sitter där. Inte nog med att hon drar av 1000 kronor, jag fick en värdehöjare också. Så det är inga högtalarhål någonstans i hela bilen förutom i taket. Och det rör sig om typ 2 millimeterhål på varje sida. Man får ju ljudet också direkt i öronen. Så det behövs inte något herrejösses-ljud för att man ska höra vad de säger på P1. Jaha, vad är nästa bil på tur då? Ja, vi kan ju bara ta ett par meter här åt då. Så tycker jag att vi stannar till vid den här kanske. Oj, vilka skärmbreddar det var på den här. Ja, det är lite groteska skärmbreddar. Och det är ju sådana som var i skriket då, slutet 80-talet. Eller mellan 80-talet. Imsche var ju Opels hustrimmare. Ja. De tog ju fram det här kittet egentligen för deras rallybil. Manta och Ascona 400. Så var väldigt, väldigt framgångsrika i rally. Imsche däremot, de hade lite andra visioner. De ville ju även kunna slås på gatan, så de tog fram
en variant som heter i300. Tyvärr blir det aldrig någon volymbil, det byggdes 72 stycken. Oj. Och det här är ju då en liten hyllning, detta kommer att bli en kopia, en replika på Manta i300. Och det som skiljer 300 från 400 är ju egentligen bara motorn och transmissionen, för i den här kommer det hamna en 6 på 3 liter. I detta fall kommer jag frångå originalet med tanke på att jag kommer flytta tillbaka motorn och förbättra viktfördelningen. Vilket jag tycker borde gjorts även på den tiden, för han blir väldigt framtung med en gjutjärn 6 i fronten. Annars ska jag försöka bygga den så original som möjligt då, med moddad chassi, hjulupphängning, tunnel och torpedvägg. Och sen i med en 6, 5-växlad manuell, diffad bakaxel, större bromsar, andra hjul och breddningskit. Och här ser du en till Opel ju. Vad är det här för något? Det här är en MV6. Vad är det för någonting? Det är det här är ju egentligen bara en donatorbil. Den ska få donera motorn till frugans i500. i500? Ja, den står där borta sen. Ja, vi tittar på det sen. Så det är så mycket bilar här va? Så att, Ja, det är sjukdom sprider sig. Ja. Det här kittet som jag har fått tag i köpte jag ovetandes om att det är ett rallykit. Och det ser man ju egentligen, det fick jag tillsagt till mig nu och förklarat att rallykittet är högre skuret i fronten än vad sidokjolarna är. Just att när man då tar ett skutt i rallyskogen och när man landar så ska du inte behöva slå sönder hela fronten. Nej. Då drog man upp den lite så att man kan ha friläge eller frigång. Men gör det ingenting, det blir mer udda på det viset. Och jag har ju redan frångått originalkonceptet lite grann så att jag kan lika väl fortsätta. Så hela kittet är ju i plast, inklusive hela framskärmarna. Så hela fronten kommer bli i plast också, och huven. Huven kommer ju ha sina nackaduktintag med de här 400 trianglarna. Så den står också för montering. Och när ska den här vara klar? Jag siktar, den skulle egentligen varit klar för 2 år sedan, men det är andra grejer som har kommit emellan. Men jag hoppas på att nästa år någonstans ska den kunna vara körbar. Då lär jag dyka upp här, för den här vill jag åka. Den ska få åka i. Ja. Och den är gjord för att leka på äldre dagar på gatan. Det är nog det enda ämnet som den är byggd för. Ja, vi kilar vidare till nästa då. Ja, då tycker jag vi får knyta ihop säcken, kan vi gå ut till frugans. Ja, det är väl en blå? Ja, den är blå. Det är en av 3 stycken i500 Caravan som finns i Sverige. Jag och min fru gifte oss nu 2018 och jag tänkte hon börjar ju intressera sig mer och mer för bilintresset och vill ju följa med, så att jag tänkte det som bröllopsgåva då, så får hon en bil som jag gör i ordning. Så den har gått på Gotland, gått 35 000 mil. Så jag gjorde en totalrenovering på den, karossmässigt. Så det vi ska göra nu är att uppgradera motorn. Och då blir det ju blocket då från den MV6 vi har där inne. Så det finns ju en silver, en svart och denna blåa. Sen har väl jag stylat till den lite med att lacka ratt och lackat innertaket mörkt. Jag är ju lite för... Vill ju ha en liten myskänsla i den. Lacka ratten med? Ja, den var ju silver. Som du har i mittkonsolen där så har du ju en silverfärg. Den är ju standard på alla i500 oavsett färg. Men jag vill ju färganpassa insidan som utsidan som tyskarna gör. Och då blir det så att man lackar. Och om vi öppnar huven på den här så har de skohornat ner en 2,5 liters V6 på en 195 hästar. Original, enligt papperna. Mig veteligen finns det nog ingen som har bromsats under det. Så att det är nog lite mer än vad pappret säger. Nu har ju toppackningen gått på den här. Det upptäckte vi på väg hem från Öland. Så att den här blir en total i- och urlyftning av motorn. Och när vi ändå gör det då så byter vi blocket på den och snyggar till topparna. Och då blir det 3 liter istället för 2,5. Det blir lite roligare i körgenskapet, men topparna blir samma och insuget. Lite ögonlock och matchande grejer, attiraljer. Sen är det bara att få den funktionsduglig. Sen så blir det en jättebra sommarbil och fruga. Jag hittar en gul. Ja, som sagt jag är lite svag för manterna. Jag har rätt många kompisar som gillar att tipsa. Så det här fick jag en tips av en kompis i Vaggeryd som sa det annonseras ut en gul manta i Värnamo. Åk och titta på den. Ja, det kan vi göra så då. Så jag tog en annan kompis och så sa det att vi ska åka och äta glass i Värnamo. Så att vi åkte till Värnamo och hittade den här. En kille som har renoverat den. Då satte andra fälgar på den. Och jag blev ju kär med en gång. Sitter trimkam i den. Den är ju lackad in- och utvändigt. Och i just den här sitter det en 2 liters spis. Nu står det 2,2 på ventilkåpan, men det stämmer inte. Sprintförgasare och lite annan kam, så tongången är väldigt, väldigt rolig. Det låter med och så varvar han lite trevligt. Allt är genomgånget med uppgraderade bromsar och chassi. Koni-chassi på den. Sen är det en SR rallyinredning i den.
svart med nackstöd. Det är en så kallad Holiday. Det är en utrustningsnivå som innebar att Opel fick lite panik i slutet och säger att vi kastar in alla utrustningsnivåer som vi har sålt dåligt av. Så svart vinyltak och taklucka och en svart inredning, det var dyra tillbehör. Det kastar vi på en och kallar den Holiday. Och så erbjuder vi det till kunderna och det såldes som smör. Volvo gör ju samma sak fast de kallar dem den Classic. Vi glömde en grej här. Jaha, vadå? Hur gick det med glassen? Jo, det gick jättebra. Det blev 2 var. Vad var din första bil förresten? Det var en Ascona B. Märkligt nog, en Opel. Ja. Och den står ju faktiskt i den här lokalen kvar fortfarande. Gör den? Ja. Så vi går och tittar på den då? Det tycker jag. Här är det en Opel till. Ja, den är ju tyvärr inte min. Det är en rallybil ju. Det är en rallybil, ja. Och jag kör inte rally. Men däremot så sponsrar jag ju en duktig kille här från bygden som kör rally. Och när jag började sponsra honom så körde han golf. Och jag sa det att ska jag fortsätta sponsra dig så får du ta och byta märke. Och ja, där har du resultatet. Så inte nog med att han bytte märke, han bytte upp sin klass också. Så nu kör han grupp H. Jätteduktig. Så det är coolt. Ja. Men det var ju inte den vi skulle titta på. Nej. Opel Ascona B från 1980 års modell. Mm. Första bilen som jag någonsin har ägt under hela mitt liv. Totalrenoverades när jag var 16 år gammal. Lackades i Volkswagens salsagröna färg. Mm. För att störa folk. Mm. Den ska synas när den kommer. Hemmagjord frontspoiler. Just nu är det plastskärmar. Vi håller på att bygga om den här med lite lättningsmaterial. En gammal gjutjärnsmotor med en turbo på. Ungdomssynd. Vad ska du göra med den här då? Den motorn ska ur, sen ska det i en Calibra-motor i istället. Som är besiktningsbar. Och sen ska all plast på. Det ska skärmbreddas. Det ska bli en Ascona 400 repliker. Så huv, hela fronten, dörrar, baklucka, breddare, stötfångare. Allting ligger i plast. Och det är redan inköpt, ligger där bakom. Så det här är en gammal synd som troligtvis aldrig kommer säljas. Så länge jag lever. Det kan ju tilläggas då att från början satt det 13-tums plåtfälgar på den här. Nu sitter det 13-tums bromsskivor. Ihop med Corvette C6 OK. Ska vi gå och kolla på några fler grejer? Mm. Ja, här står ju gamla synder. Utan att göra en underbedrift. Här står en Manta CC till exempel. Nu är vi inne på Manta. Nu är vi inne på B-karossen. Och där gjorde de då försökte ju Opel göra en Opel Manta som gick att använda till vardags. Och då gjorde de en kombikupé. Varför de gjorde en 2-dörrars var vi egentligen av reservdelstänk. Varför göra en dörr extra när man kan använda det som finns. Så detta är ju egentligen man kan säga att det är en förlängd Kadett CC. En användarvänlig, liten, normal, lång sportvagn. Så den står på tur, dock inte vet riktigt när. Och den ska bli old school stuk på den. Och när vi ändå är inne på Omega så har vi också en Omega 3024 ventilare manuell. Det här är nog det största projektet som jag inte har gett mig på än. Den är så dålig så att vill man komma in i den så gör man det utan att öppna den. Det är bara att ta sig in. Så att det finns lite att göra. Men är man Opel-entusiast som jag är så får man räkna med det här. Det är liksom, ja. Det här var en häck, hör du? Mm, det är bland det sämsta jag har hämtat. Och då har jag hämtat mycket. Dock försöker jag ju rädda så mycket jag kan. Det här är ett sånt här tveksamt fall som läkarna skulle säga om mig om jag hade kommit in på sjukhus. Och här bakom har vi en Calibra. Ja, jag tänkte precis fråga, har du ingen Calibra? Jo, ja, klart jag har en Calibra. Ja. Det måste man ju ha. Tyvärr kommer den inte bli min så länge för den kommer bli en gåva till en annan kompis som önskar sig en Calibra och då kommer jag donera den. Så att vi sprider arbetet i bekantskapskretsen. Men du som är Opel-nörd, om jag får kalla det så. Ja, med gott samvete. Sån där GT. Ja, det har jag också. Har du en sån också? Ja, det är klart. En gammal 70 från Opel i Rüsselsheim, en röd som också kräver lite omvårdnad. Dock så har den klarat sig väldigt bra för att den har levt sina dagar väldigt väl kan man säga. Den har varit instängd på en bildemontering. Där ägaren till bildemonteringen köpte den här ny och råkade köra av vägen. 1973 har jag fått tillsagt. 1974 kördes den till en plåtslagare. Och därefter kördes den därifrån 1976. För att plåtslagaren inte hade gjort sig, han hade inte gjort så där jättebra jobb. Inte kommit så långt heller.
Så ägaren tog hem den igen och ställde in den på sin bildemontering. Och sen råkade sonen då ställa någonting framför och lite mer framför. Och sen gjorde hans anställda ungefär samma sak. Så att när den här bildemonteringen lades ner nu 2017 och de började gräva i lite skräp, så grävde de fram den här som står längst in i hörnet. Och upptäckte att ja, men den där har vi betalat registreringshållningsavgift på i alla år och undrar vad det var för bil. Och då kom den fram. Och sen så köpte jag den. Har du visat alla Oplar nu eller? Nej, det har jag inte. Vi har ett par stycken som vi visste redan när jag köpte dem att det här kommer ta tid, och de står där inne. Och det finns tyvärr ingen väg in. Eller ut. Ja. Har du byggt in dem? Ja. Det blev så här medvetet för att vi visste ju inte var vi skulle ställa bilarna, så vi ställde dem på lediga platser och sen så behövde vi en vägg och då hamnade den framför de bilarna. Och hur länge har de varit undangömda? 7-8 år kanske. Det är oväsentligt egentligen. Du, det här är helt fantastiskt. Jag har aldrig varit med om någon som har byggt in en bil i en lokal. Nej, men det går ju att ta fram dem, men det kräver ju lite engagemang. För det är ju bultat i betongen. Vilka fantastiska bilar. Tack så hemskt mycket. Mycket Opel. Ja, merparten är faktiskt Opel. Gillar ju tyska bilar överlag, men Opel framförallt. Ja, du har väldigt många bilar här som jag ska komma och kolla på vid ett annat tillfälle. Ja, du är välkommen. Men du har någonting bakom dig som är lite udda. Mm. Precis. Vi får stå så där, ja. Då får jag komma tillbaka och titta närmare på den. Ja, det finns någon anledning till den. Där har vi en hel del att berätta faktiskt. Ja, men du, fram till dess. På återseende. Tack så hemskt mycket. Ja, hej på dig. Hej då. Gick du åt sidan, så nu visar ju folk vad det är för någonting. Ja.